Så i den tidigare uppgiften så tog vi fram ett uttryck för den här talföljden, hur vi ska kunna teckna alla tal som ingår i den. Vilken är då siffertermen? Ja, det är ju den term som bara innehåller siffran och siffertermen är en etta. Så svar här. Siffertermen. Är 1.